Nu! Hör ni oss? Nu hör ni oss. Vi har ju sett och prata utan. Vi kör lite snabbt. Ja, vi kör lite snabbt. Ja, tillbaka till studion och lite snabbt. Racket. In och vin. In och vin. Bollar, RS, sponsar, elitserien. Jajamensan. Och det här fina återbruksracket. Ja, precis, ja. Återbruksracket. Återbruksracket. Det är, vi knoppade ihop det här borta och så smackade vi på en Adidas-logga. Ja. Nej, men det kan man ju vinna. Tryck på prenumerera. Prenumerera, så lottas du ut imorgon. Jajamensan. Klickar ut det på Instagram. Vilka som vinner och vi... Det är tur att ni är med oss där ute. Annars hade vi hade sänt hela matchen utan ljud. Fast det kanske hade varit bättre än med ljud i och för sig, så som det har varit hittills. Men som sagt, vi är ringrostiga. Vi är laddade. Vi kanske är övertända. Och hade det varit så att det hade varit Cervezan som hade gjort det, så hade det ju varit roligt. Men vi är ju faktiskt bara så här klantiga. Det är faktiskt det. Men här, vi har i alla fall den här matchen framför oss då. Eklund Olsson mot Johansson och Pilka. Just det, det är den regerande champsen. Regerande mot champs. Ett nysammansatt lag. Inför säsongen här då, Pilka som har spelat med Para Johansson. Just det. Henke kliver in och tar hans plats här under säsongen. Ja, precis. Ja. Det är laget som jag kallade hela förra säsongen för Börje och Pilka. Börje och Pilka. Jajamän. Nej, men det är lätt hänt. Ja. Herregud. Det här är inte din och min profession, så att säga. Nej, det här är ju inte bara... Inte än. Det har ramlat in en hel del bra, men det är fortfarande för lågt. Ja, på subscribe-fronten för att vi ska kunna... sätta så här bara mysa med min teckning. Men vad tror du vi kommer få se för matchbild här? Jag tror att det kommer bli ett snabbare tempo än det var i den förra. Det känns som det. Lite hårdare spel. Lite snabbare spel. Men på andra sidan så är de här också bollskickliga som tusan och gillar vinklar. Och ja, verkligen. Och Det känns som att jag tror att det kommer gå lite fortare och det kommer vara lite hårdare slag över tiden, så att säga. Alla tre sätten. Det är väl det som är. Så det, annars så tror jag på en ganska tight match. Ja, det alltså, absolut. Det är... Jag tror att Pilka... Och Johansson vill ju definitivt sätta stämpeln för säsongen och de regerande mästarna vill ju inte kliva ner från tron. Nej, det var ju de Silverback inte. Eklund och vad kallar de dem? Det schizofrena. Ja, den. Det schizo. Olsson. Nej, som sagt, så det vi får se hur det utvecklas, men jag tror på lite snabbare, lite mer fart så att säga. Ska vi se. Det är väl viktigt, som alltid, som vi tjatar om. Ta nät, komma fram, allting sådär. Men Olsson gillar att spela på Ingemanslandet. Det förbjudna egentligen där, men där trivs han ju. Mellan landet, där trivs han. Men samtidigt som han gillar att komma fram på nät också. Då, så där får vi se hur mycket han kan lura genom att halvstanna. Ja, han har ju lite luriga kroppsfinter för sig. Vi ser. Sen finns det ju mycket speed, Henkan Johansson. Spring i benen. Och Börje visade ju, om inte annat, i grundspelet förra gången att 100% räkna med. Nu är vi igång då. Vi är igång. Match nummer då. Vi ser. Där har vi Eklund. Han älskar ju det slaget. Fin lob. Olsson. Nej. Sitter ut. Och... ja, som sagt, han gillar ju att luras lite med sina kroppsrörelser. Mm. Olsson, han är ju lite räv på banan. Det där visar ju direkt Henke sin snabbhet. Ja. Läser det jättebra. Fint. Tyvärr får han inte med sig det och får utdelning, men så är det. Bra lagt av Eklund. Verkligen. Hittar det. Och Eklund, han kommer gå för dem. Han brukar ju inte vara känd för att slå löst, utan han brukar ju gå på rätt hårt. Ja, så när han väl slår löst, då går det nät. Men som sagt, nej, han brukar inte hålla igen. Nej. Det smäller från spaden.
har sagt. De har ju spelat väldigt många gånger mot varandra, de här herrarna. Det är möjligtvis i de här konstellationerna, men många matcher på banan mot varandra och med varandra. Så de känner ju varandra. De har ju det, absolut. Så det kommer ju bli ett tjuv- och rackarspel om... Den andra var en lång. Ja, den smet ut. Det är lika. Bra surf, fint räddat av Eklund. Herregud. Bra rörelse av Eklund. Den är kvar på banan. Den är kvar, den är kvar, den är kvar. Eklund har den, byter om sida. Ska vi se. Ah, fint. Bra boll. Fin boll. Nu är det då. Du får in här i kommentarerna i chatten också. Mäktigt med live, det får vi verkligen säga. Ja, härligt Tony att du följer oss. Och elitserien by part. Som sagt, så letar ju medarbetare här, så det finns ju en chans att få dela vardag med grymma gänget där uppe på part. Så tveka inte, mejla robban@partenkoping.se. Robban får skriva i chatten här om jag tar fel på mejladress. Första gamet går till Pilka och Johansson. Ja, de satt lite färg på, eller satt matchen på kortan här. Vi kan förvänta oss här. Vi ser hur mycket boll nu Eklund kommer matas med. Nere i hörnet. Han får slita Silverback, men det trivs han ju med. Jo, det gör. Han visar ju prov nu på enormt bra rörelse. Ja, verkligen, verkligen. Ja, Pilka också. Tjusigt, tjusigt. Mycket fint. Snacka om vart de ska undvika bollarna. Jag sitter precis. Kommer den rakt i smashen. Eklund är med. Johan går upp. Han har den. Så man. Fint. Olsson gick inte direkt. Man ser vilka som uppväxtar med varandra. Man ser direkt. Han går mot kropp där. Pilka undviker den. Ja. Fin tur av Henke. Härligt, du rullar in. Subscribers. Jajamän, subscribers. Yeah. Känner sig som en riktig YouTuber. Ja, vi är långt ifrån. Ska bara fixa ett par schyssta headset här sen också. Ska vi sitta med riktiga muffar. Ja. Och nu är det vinkelspel, nu är det vinkelspel. Vackert, vackert, vackert. Ljud på den mellan benen. Tyvärr stannar den inte på banan. Det hade varit urläcker annars. 40-15. Serven är lång. 40-15 eller 30 lika, det vet vi aldrig om vi ställer lagen. Det visade vi. Det är samma lika. Förra. Det är samma lika, exakt. Vinkel. Sen matar ner varandra här nu. Snyggt av Eklund. Ja. Härlig tempoväxling. Den tror jag vi kommer se rätt mycket av. Ja, det... han är som sagt, jag tycker han är väldigt sällan han håller igen Eklund. Ja. Brukar gå på, han är duktig på det också. Han får bra fart på den. Ja, han får bra fart i den. Och... ja, väldigt bra rapp i den. Ja. Redan en liten annan matchbild än vi såg förra. Ja, med den smitter in va? Jajamän. Breaks ändå. Här har vi faktiskt två hållna Sörgen direkt i matchen. Ja. Vinkel. Klockan går upp. Skönt hur Eklund coachar
matchar Olsson över tiden. Det märker man varje gång man spelar mot dem. Eller man får se dem spela, så hör man ofta kommenterar lugn till Olsson. Härlig, ja, det är ett känslopar. Ja. Absolut, framförallt Eklund. Framförallt så vet vi att det är, när vi hör lugn, då vet vi att elitserien by part är igång, eller hur? Fantastiskt. Jag håller med, det är... Nu fick man ett stökigt mejl. Åh, fint kontrat. Mycket fint kontrat. Ja. Vilka som är Golden Kings här. Men om vi får den. Jämnare fördelningen förra matchen. Mm. Tjusig lov av Johan. Bra, han är jobbig. Sen bygger han ju upp. Såja. Grym. Ja, grym spelat. Det är härligt. Det är så skönt att höra Eklund, hur han coachar, han förklarar för Johan hur han ska spela. Det är helt underbart. Ja, det är grymt. Ja. Det är grymt. Det är härligt med känslor på banan. Vi har matchens första golden point och matchens första break då. Olsson Eklund haffar den. Fint lagt av Henkan här. Och... Ja, han väljer det bästa alternativet. Måste vi fixa det? Måste ju vara mick, alltså kameramick, eller vad heter det? Body mick på Eklund här. Det är fantastiskt att höra hur han coachar både sig själv och Olsson. Han tjattrar på bra. Verkligen. Fint, den raka smashen här också. Får han bra tryck i. 30-0. Bra jobbat, Henke. Över på egen sida, snyggt av Olsson. Det var fullföljt. Ja, det är svårt för Henke. Lätt tillbakatryck blir man i det läget. Jag tycker han gör en bra räddning där. Nej, på första läget. Första i serven är också. Fin smäll av Pilka. Nu så. Nu så. Börjar bli winners på riktigt här. Det kan bli enklare. Nu sitter du ute och letar winners. Nej, det borde ju ha en kategori som heter body hit. Ja. Fin smekning av Eklund. 1-3 då. Lite taktiksnack här också mellan... Vad sa du? Vad kallade du laget? Förra säsongen. Ja, Börje och Pilka. Ja, precis. Nu tittade inte jag där bara för att vi gick den där in. Nej, jag såg faktiskt inte. Vad smäll. Eken kontra. Ja, tjusigt. Vilka 15. Ja, sitter lobba. Höra. Inte många unforced errors på lag Olsson Eklund. Nej, bra av Henkan. Fint. Han är ut. Han smet ut. Ja. Eklund vill ha en bekräftelse. Att han var ute. Kan ju också vara så att han spelar lite på det. Att han vill... Han vill få upp känslorna lite. Precis. Bra
snack där kommer. Ja, bra rädda tänke. Det hördes. Silverback-brålet. Har de bra press där? De gick fram direkt sen. 4-1 då. Mm. 4-1. Och en stark inledning av förra årets mästare. Ja, känns bekväm. De är otroligt samspelt också. Det är det som alltså, får dem ännu mera... Ja, man kan spela in varandra så att säga. Man hjälps åt att då tar de ytterligare ett kliv. Men det tycker jag framförallt att de har utvecklat senare. Mm, absolut. Hur de hjälper varandra in i matcherna framförallt. För det är klart. Olika spelare, olika kvaliteter. Ja. Och är bättre på olika grejer, olika saker. Där är ju en av Johans specialitet. Men vilken snabbhet av Henke. Ja. Varnade vi för innan här också. Riktigt, riktigt kvick. Mm. Bra fysik. Mm. Spänstig. Det var ganska uppenbart vad Johan siktade där någonstans också. Vilket jag gillar. Ja, som sagt. Det är skyddsväst och visir. Jajamän. Ifall Gurra Stål står på andra sidan. Kommer trycka den rakt, ja. Precis, ja. Den får inte Börje lägga upp till Eklund. Trivsam. Verkligen. Han har bra precision, bra fart. Det är svårt att göra någonting med också. Vi ser där. Ja, titta där. Vi har 5-1-5. Det rullar på. Herregud. Olsson. Eklund ser ut att hamna i laget här. Mm. Skojar, skämtar lite med varandra. Vi ser vad det svarta laget i Pilka och Johansson kan ställa till med. Så vi har två matcher idag. Och den går inte över. Stannar. Snyggt taget av Börje. Wow, bra. Den. Verkligen fin boost av Eklund där. Ja. Pilka räddar upp den riktigt tjusigt. Men... Han har sett lätt ut på fötterna idag, Eklund. Väldigt, väldigt rapp i steget. Kul att se. Som sagt, vi har två matcher inställda idag, tyvärr. På grund av karantän och annat. Bra taget. Se om han kan ta sig ur det här. Han får indikationen där. Han ville ta den också. Ja. Sugen. Kolla flexiskåren. Ja. Studielager 0,30. Stenkoll. Det är utvecklat sakta men säkert. 1% bättre för varje gång. Idag är det ju faktiskt... Nej, nu kommer vi inte snacka någonting om internetförkopplingar. Utan... Lallala. Oh, där. Räddade. Tjusigt avslut av Olsson. Fin smäll. Och turligt där i första läget när Tilka råkar rädda där. Ja. Så hade den gått ut. Lång fin serv. Oh, där var det öppet. Där var det öppet. Vi har sett. Vi skriver 6-1 på tavlan. 6-1. Och vi tar in studion. Och det kan ju faktiskt vara så. Det är mycket mindre streck på de manuella tavlorna nu. Ja. Så där kan vi nog inte, där har vi inte så mycket statistik att utvisa. Men siffrorna skriver 6-1. Det är lite mer winners. Ja. För, och det har, de har ju varit, där har de varit självklara. De har byggt upp den. Det har varit ordentliga smashar ut. Va? Så det är unforced. Oh. Break even egentligen. Men det är lite fler winners. Ganska tydligt. Det säger sig självt här också. Ja, det är de faktiskt har vunnit på. Alltså det som skiljer det är liksom inte... Ja, inte Henkan och Börje som slår bort sig, utan det är faktiskt att det är Olsson och Eklund som sätter press. Absolut. Och slår mycket winners. Absolut. Och gör det extremt svårt för dem. Så nej. Cred till Eklund och Olsson. Stabilt.
verkligen. Det känns väldigt kontrollerat, precis där de vill vara, tror jag, om man hade frågat dem liksom sådär nu. Ja. Ja, nej, de spelar nog sitt spel som de vill ha här. Johan till och med plockar ut Sanjo-spaden. Ja, det gjorde han. Vi ser vad han ska ställa till med andra sättet. Men nej, som du säger, de tar vidare, de avslutade förra säsongen väldigt, väldigt starkt och fortsätter att ta poäng här i Elitserien by part. 2 poäng inkasserade, vi har ju 4 att spela om då. Hur mycket har vi spelat? Vi har spelat ungefär 20 minuter. Grabbarna kom väl igång något tidigare i och med att de andra matcherna avslutades något tidigare också. Just det. Så, runt där, 23-25 minuter ungefär. Så det var igång andra sätt. Se mycket av den varan. Ja, det tror vi. Plockar han ut den där spaden, då är han sugen. Ja, han sugen. Vi alla vet det. Vi ser ju Robocop-armen. Han är, det är nästan så att armbågen hänger löst på kameran. Ja. Han spelar ändå. Kommer. Ja, en bra press att börja. Ja, bra. Bra press att börja. Hittar den för fötterna på Eklund som skickar en bakglas. Den varan fick vi inte heller se så jättemycket av i första set. Eklund slog inte iväg många bollar. Nej. Och det är väl lite det som melodin i padel. Missa så lite som möjligt. Ja, har man inte winners, då gäller det att få de andra och slå bort sig. Nej, så är det. Det är ju så. Och annars det... så hade ju matcherna varit oändliga liksom. Det är ju det som det är. Den får han med sig. Över. Där kanske lag Pilke Johansson kände att... Dagen har vi inte idag kanske. Eller så kan det vara det som vänder. Ja, vi hoppas det. Ja. Vi hoppas det för matchens skull. Ja, ja, absolut. Att de tar det som tändvätska. Stressar de lite. Ja, där är ju Johan är faktiskt jäkligt lurig när han kommer till de där lägena också, för han har ju så pass bra spelsinne att han hör ju om Pilka säger att ja, men Johan fram, då backar han direkt. Eller Johan bak, då hör ju han det direkt, då kliver han ju fram. Så. Han fram precis så. Nej, det är han ju lurig. Han är dynamisk, han är... Han är schizofren, som han brukar säga. Det är så. Här ska vi slå åt höger, då kommer bollen till vänster. Enkelt misstag. Musiken på spel. Det får han väl vara. De tänker nog inte prestera sämre än vad de gjorde förra året. De har nog höga krav på sig själva. Det tror jag. Absolut. Det tror jag. Med all rätt också. Absolut. Regerande mästare då. Ja. Vill till att leverera. Absolut. Absolut. Ja, det är de med på. Jag trivs då. Ja, det tror jag. Absolut. Annars nästan favoritläge för Johan när han kommer ner i hörnet där. Brukar inte missa många boostar, men... Nej, men den var riktigt bra slagen av Pilka där. Han pekar mot skon också, med det tills att han slog sig på egen doja. Och det är lätt hänt när man kommer i så trängda läge. Ja, den var inte en vanlig. Och lite mer luft på bollen, va? Ja, fint! Ja, blankt! El Blanco! Vackert! 1-1 har vi. Bra jobbat! Visar att det här ska de inte få så jävla lätt heller. Nej. Och som sagt, gå in och tryck på prenumerera så är ni med och tävlar om ett mäktigt Adidas-rack, Green Paddle.
och ett rörbollar från RS Bandera Champion Choice. Det är väl dina favoritkulor? Jajamän, det är favoritkulorna. Och faktiskt många av Elitseriens spelarnas favoritbollar också. Jajamän. Så får vi tacka RS Padel för sponsorn. Sponsringen, ja, precis. Ja. Verkligen, väldigt. Så både som man vill eller inte. Spelar man Elitserien så spelar man med RS. De finns även att köpa i bollmaskinen. Mm. Just det. Härligt för folk stannar kvar för att följa andra matcherna. Ja, den här läktaren har gjort sig bra. Ja, den är bra slag. Lite snack bakom racket från Eklund, det gillar man ju. Ja, det är fint. Det ska vara dolt. Ja, exakt. Det ger ju lite Champions League-touch, ja, eller hur? Ja, precis. Ja. Jag vet inte om de håller på sig några andra sporter också, men det blir populärt på senare år. Precis. Bra last då. Ja, där var han lite så. Han valde att lobba istället för att dra ner en volley hårt mot fötterna. Straffade sig. Åh, Eklund följer upp den fint. Ja, verkligen. Riktigt tjusigt bara. Med styrfart ner i Pilkas hörn, det är totalt omöjligt att fiska upp det för Pilka. Det skriver 1-2 då. Jajamän. Vi har spelat 23 minuter. Jag har ju goda timmen kvar, så vi kan ju... Det faller inget spektakulärt än, det kan vi ju säga att den här matchen kommer att avsluta. Men jag tror faktiskt att... Jag kollade igenom statistiken från förra året. Så var det ingen match som slutade i grundspelet som slutade ojämnt. De andra matcherna kan ju inte göra mer till slutspel. Men nej, just det. Det var ingen match som det inte delades ut full poäng på. Det är bra. Oh, bra tryck. Olsson räddar. Oh, tjusigt, tjusigt. Henke där. Sådär. Han har ju den där till sig själv också. Lön. Nej, shit, shit. Ja, det var nog bara första. Ja, jag tror det. Eller? Ja, det är de som servar. Ja, vi har 15-0. Mm. Jobbigt när de ska vända sig till studiolag här. Ja, faktiskt. Har de inte lärt sig, kan man tänka sig. Har de inte kollat på tidigare sändningar? Det är det osäkraste kortet i hallen. Ingen garanti, jag har tänkt det. Nu kommer misstagen här. Det har vi inte råd med, grabbarna. Radar vi in unforced error. Det gäller att hålla fokus här nu. Peppa upp laget här. Det känns som att vi är inne i en liten dvala i matchen här. Lite avvaktande här, men den slås ju sönder när det blir enkla misstag. Då blir det ju så tyvärr. Oj, vilken smekning. Ja, det är fint av Eklund. Vacker. 24-1 då. Mm. Ja. 3-1. Ja, 3-1. Ja, snyggt. Ja, du var redan. Du är snabb på... Ja, jag är med. Härligt. 3-1 alltså. Serv Eklund. Det känns harmoniskt i det vita laget. Ja, det gör det. Känns inte som att det har byggts upp någon stress någonstans. Första bollen är 15-0 då.
Nu behöver vi behöver hitta någonting behöver att tända till. Ja, nu behöver de bryta trenden. Nu rasar det in här. Det, ja. De bitar ihop grabbarna. Ja, vi får lite medgång nu. Får en kantstuts in. Lite tändvätska. Som sagt. Där kan den komma. Där kan den komma. Nej, inte ens där. Ja, det sitter ja, ut. Där kom den. Där. Där kom den. Ja. Skam den som ger sig. Ja, det. Och sagt i allt. Ja. 30-15. 30-15. Nej men som sagt, det är ju alltid skönt för att få med sig marginalbollarna. Men Olsson Eklund är ju ruggig att spela mot. De är det. Otroligt samspelare och kan höja och sänka tempot i stort sett när de vill. Ja, Olsson framförallt, han gillar ju både det lösa och det hårda spelet. Ja. Alltså, det korta, långsamma, snabba, det... Där blir det ju jobbigt och liksom, ja. Oh, fint. Ja. Bra Henka, bra Henka. Lite löst bara. Det ska kännas när man får den, ja. Tänka på att Olsson har en armbåge som man kan träffa där. Bra tryck av Eklund. Bra försök av Pilka där. Jag tycker han har tagit sina chanser och sina lägen han har fått där Eklund och gå på sin fruktade raka där. Definitivt. Det är jobbig att göra någonting med det, när man får den emot sig. Det är ju, ja, man är planterad där. Ja. Alltså det handlar ju om att få den på racket. Får man den på racket oftast, ja, då kommer den ju komma tillbaka och gå i baklås. Oftast tyvärr ändå. Så det är... fyra här. Ja. Och gyllene läge för lag svarta att få med sig eget servegame här och jobba sig in i matchen. Trycka ner Olsson lite grann i hörnet här. Ja, bra, fortsätta där. Få en utdelning. Bara fortsätta mala. Tufft mentalt när man hamnar i det här läget också, när det känns som att motståndarna vinner alla poäng och får med sig alla nätrullare och alles. Det blir psykologiskt. Ja, det sitter. Tjusigt spela Olsson. Fint tillbaka av Pilka. Så lätt hänt att man spelar som en kung fram till så kommer han avgörande läget. Nej, 30 nog. Ja, vänta. Ja. Egentligen, ja, exakt. Egentligen ska inte vi gå in och döma här, men sitter ut. Vi ser då, 40-0. Ja. Och chans att, som sagt, att ta ett litet grepp. Sätt och momentumet att komma tillbaka. Ja, komma tillbaka. Det är som sagt, som vi sa tidigare, det är aldrig slut i padel först, det är slut. Det är mycket mentalt också. Kan ju börja studsa med. Ja, ja. Får han, du ser det. Ja. Första set och studsar den där in. Ja, så är det. Nu över. Vi har 4-2. Och nu är det ju ett viktigt game här för det svarta laget. Det vita laget har sett jättestarkt ut i eget sögum, men allt kan hända. Ja, du ser, och så kommer det som inte, det man absolut inte vill ha. Den här lilla marginalen mot rätt håll för Johan, fel håll för Börje då. Så. 15-0. Tack och Henke kommer fram. Sätter på banan. Oh! Tjusigt.
Tjusigt, vilket oväntat val ändå från Pilka och så Chile i det läget. Ser. Nu kommer det. Nöter sig in. Nöter sig in. Sakta men säkert. Absolut. Den är knappt styrfart av Johan, men han ser ju att han har läget att peta in den nu. En breda där. Sätter lika. Pilka. Pilka långa armen. Vi ser vad bjuderna på tillbaka. Bra slit av Henkan. Mycket fint. Flyttar han Johan, sida, sida. Fin boll. Hoppas att det görs på något fint slag här nu. Att det inte blir någon... Det var vägen. Sitter den. Den smiter ut. Den är jobbig. Ja, bra boll. Vackert. Ja. Tack för att du håller den. Välspelad. Ja. 30-40. Kan vi få ett break här nu? Ja. Han når den. Vi har ett break. Fram till 3-4 egen serv. Som momentum. Sagt, det är det lilla som behövs här, faktiskt. Momentum där. Byter Johans spade. Se, det funkade ju bra i första. Så. Ja, det var den här lilla. Ja, precis. Ja. Jag vet ju aldrig vad man har i vapenförrådet. Tjusigt. Det är ganska tempo. Ja, men det har svängt lite. Ja, men det är ganska högt tempo i matchen. Ja, alltså, det är de får springa grabbarna. Det, och, det syns på dem, de är svettiga. Ja. Det är ju där. Vi har ju faktiskt bara... Vi har ju 55 minuter kvar att spela på. Ja. Lilla nätrullen där. Och det klassiska läget när man får all tid i världen, eller hur? Och så ska man bara lägga in den. Och så blir det pannkaka. Där har vi alla varit. Och där är man. Ja, där är man. Varje gång man stoppar på alldeles banan. Vilka! Revanschen. Det blev en winner! Över på egen sida, då får man winner. Ja. Garanterat. Det där är nog by the book. Ja, det är by the book. Jag tror jag har Biden bok nu, för nu är det är lite mindre här nu. Ja. Nu har vi alltså ett momentum överhuvudtag till Pilka och Johansson. Så. 30-15. Ja, bra. Eklund. Eklund tydlig. Tydlig, det gillar vi. Han har varit med tidigare. Ja. Det är ju... Ja, framförallt så har han ju varit med stundlagskäsa nästan från hela början, så han vet ju också att poängräkningen kan ju vara sig sådär här bakom centerkorten. Ja, enkelt misstag. Ja, vi då 40-15. Lägen, han får sträcka ut pilbågen. Och lite kort i lobben. Tydligt. Bra lobb och Henke för sig, Johan. Det är fint. Åh, han går rakt med Henke där. Tjusigt.
Vackert. Tjusigt. Ja, den var fin. Henke försöker stänga av mittenytan där. Men... Ja, men det 90% hade slagit den där också. Ja. Så. Viktig boll här för att behålla momentumet. Mm. Och den fina uppbocken. Den går lång varje. Så vi har en golden point. Och Johan får revancheras. Förtroendet av Eklund då. Sorv igen. Se, han vågar inte klippa. Åh, den är... Vi har fyra lika. Matchen lever. Det blev en golden vinst. 1-1 i golden. Vi har fyra lika. Ja, skapa upphämtning får vi säga av lag Pirke Johansson. Sörd från Eklund här. Får vi se om Olsson Eklund kan hitta några nycklar för att få tillbaka momentumet här. Ja, fick inte mycket hjälp av kidsen som leker i hörnet här. Nej. För att hämta bollarna. De hade fokus på annat. Lurar. Fin boll. Lurar. Fin boll. Nu är det... Ja, nu är det, det är ett mentalt krig på banan här nu. Den första där. Ja, jag vet. Det var väl den som var det den som smet ut där. Ja, det var exakt 15 lika. Nej, 30-0 exakt. Ja, var Henka som lade ut den. Ja. Stämmer. Det är 30-15 nu då när. Ja, klockan tickar ju upp mot 8:30. Ja. Lång dag. Där kommer den. Åh, Pilka försökte. Ser vi klockan fram den raka igen som var så vinstgivande. Ja, första setet där var det ju... Han har inte riktigt fått de lägena. Nej. I andra set på samma sätt. Så kuppred till Pilka och Johansson för bra taktisk spel. Smitter ut. Går ut. Vi har gen. Vi har 4-5. Det är så fort. Så fort kan det gå i ett game. Kan göra det. Jag har svängt lite statistik där, så har varit Pilka och Lom rann iväg, unforced error. Och sen så var det tvärtom när de kom tillbaka. Det var mycket unforced error på Olsson Eklund. Sväng tillbaka lite till. Nu var det, tjusigt. Sitter den, den sitter. Sitter. Kommer slägga an. Den seglar nog ut. Han är inte nöjd med sig själv, ja, Eklund. Tydlig. Tydlig mot sig själv. Ja. Ja, det var inga mellanhänder där. Nej, det var inte det. Det var... Han var... Ja, tydlig. Han var övertydlig mot sig själv. Sen går det... Åh, sitter han? Nej, den smiter. Jag tänkte säga det. Jag trodde han skulle sitta i taket. Ja, han hittar. Nej, 30-0. 30-0. Ja. Det är bara att svara. Micke kollar på en spänner blicken igen. Då är det bara vicka. Ja. Vi har 40-0 och får man säga att Henke Sörgem har varit starka. Jag tror han har gått blankt i två-tre stycken. Helt ute och cyklar säkert. Ja. Jag lovar, jag ställer. Kommer köra statistik på den nästa vecka. Kör jag på det. Fixar en ruta till här. Och som sagt, om man vill komma och hjälpa till här på CD-lager och föra lite statistik och hjälpa till och runda, så hör av er. Jag kan bjuda på en paddel 10 eller 2. Ska vi se om han drar den? Nej. Vänta på rätt läge. Det är målet. Oh, den är fin, den är fin. Det är en kamp. Det är en kamp. Och Johan får läget. Vad händer där då? Fint. Fint att börja nu. Ja, nu. Fint. Får matcha sig för att vi inte
mosa varandra. Tight ball. Nej, den sitter i glas. Så vi har fem lika. Publiken vaknar till liv. Härligt. Ja, och fin boll. Fem lika alltså. Och, nej, som sagt. Lag Pilka Johansson har ju verkligen krigat här för att ta sig in här i matchen och i andra set. Låg under 4-1. Ja, 4-1. Ja, låg de väl under. Jajamän. Gick upp till. Sen har de. Den är tjusig, det är bra fart den. Och Pilka visar tydligt att där hade jag inte en suck. Men det är ett bra slag på Johan. Ja. Fint slag av Häcke där. 15 lika och en smäll på låret. Vaden var det, va? Ja. Utsida vaden. Min profession är inte läkare heller. Ja. Det var. Jag vill vara med på den. Det är lite för svårt. Han hittade en yta där som inte nåddes. Vi har 15-30. Nu är det. Det är en lurig boll. Som. Ja, det blir lite dropp. Ja, han var tvungen att ta den direkt. Ja, precis. Annars hade den blivit sådär. Kicken, ja, men den sitter i bakglas. Vi har 30-40. Chans att gå upp i ledningen för första gången i setet här för Pilka och Johansson. Där slår de ihop. Går på samma boll. Vi har en golden. Och som du sa, som du var inne på tidigare, det har ju varit ett ganska högt tempo här i matchen. Man, ja, det kanske inte upplevs här, men det har varit, och sen har det varit en hel del långa bollar också. Som, och de bollarna har inte varit helt. Ja, väljer att dra den i mitten där verkligen. Det är fint, det var vågat, men den räckte. Den räckte och nu är vi alltså uppe i 5-6 då, Gurra. Egen serv för Pilka Johansson. Chans att ta det till tiebreak. Vår tidshorisont här som jag snackade så gott om att vi kanske skulle hinna. Den börjar krympa. Ja, precis. Yeah. Det är väl okej. Helt okej. Det är som sagt, det är det som är tjusningen med paddel. Det kan ju se ut som att det här kommer vara över kvart. Ja, tittar man på siffrorna från första så tänkte man att ja, det här, ja, man bara kommer in och tittar liksom. Ja, men det gick ju fortare, den här matchen är slut snabbt. Nej. Det är det. Och han tar den med. Åh, han vinner det här. Han går på kroppen på Börje. Ruggig. Avsluta med att ta den i bara en liten smekning. Ja, ja, vilken kamp. Ja. Först går Pilka mot Olsson och sen så svarar han upp med. Precis. Bara mysa in den i bröstet på honom. Favoritläge. Matrix. Ja, nu är det Matrix. Nu är det Matrix. Nu är han i Matrix mode. Ja. Ja, det där är jobbigt. Ja, det där är det jobbigt att möta någon. När det, Och vi som sitter så tätt in på banan också ser ju allting väldigt tydligt här. Ja. Det var ju otroligt snabba reaktioner från Johans sida för att få in den här. Det kan ju vara så att det här var avgörande för att det hände här sättet också. Ja. Den smiter ut.
och vi har sett boll. Sett boll. Tack, två nya. Vi skriver 7-5 då. I andra set. Jajamän. Och då blir det så. 7. Det utspelade sig mycket mer spännande än vad det ser ut att börja, eller hur? Det blev ju så. Vilket vi är oerhört glada för. Ja, ja verkligen. Vi bjöd sist syntag på väldigt... Väldigt välspelade och fina poäng. Olsen Eklind stack iväg till 4-1 och sen så hände någonting sen i laget. Sen kom de tillbaka. Ja. Och Olsen Eklund börjar göra misstagen istället. Ja. Ett enklare misstag. Så då svänger det snabbt ju. Ja, det gör det. Och det ja, men jag tycker det var ett sevärt sätt verkligen. Och bra påminnelse till alla att det är inte över först, det är över. Nej, eller? Det är inte det. Och sen tror jag nog, nu börjar nog känna lite grann. För det kanske inte ser ut som att det är så hög fart där ute. Men det är bra fart i matchen. Absolut. Långa bollar som suger musten ur dem också. Så börjar se lite trötta ut i alla fall. Nej, men det är alltid så när man sitter hemma och kikar så går det ju alltid lite långsamt. Man tänker, det där hade ju... Det är lätt att med. Ja, men man får gärna komma ner och kika. Komma ner till hallen. Dörrarna står öppna under de här kallarna. Sen har det ju varit ett par såna här som de tar ju... Det är full... Alltså, det är 0-100. Alltså, ruscherna som är när de hårt i bakglas och som man springer fram. Det har ju varit ett par sådana som från båda lagen som de har räddat. Och det tar ju. Jag menar, de har väl 10 sådana var eller någonting. Ja. Så kommer de lite snabbt i 3-4 bollar i rad... Då kan mjölksidan bygga på. Ja, absolut. Vi fortsätter att göra lite reklam för att joina huvudsponsorns team. Just det. Uppe på Part. De söker medarbetare. Så skickar jag ett mejl till robban@partenkoping.se. I och med att han inte har sagt till någonting här så vi antar att det är rätt mejladress också. Så släng iväg en ansökan där så får du... Får du gå igenom den hårda drillen att få börja jobba på Part. Framförallt stå ut med mitt jävla tjatande på tröjor och tryck och hit. Det är det enda kravet. Det ska levereras snabbt. Annars snabbt, så kommer snabbt, du inte få jobba snabbt. Där kan jag säga. Snabbt. Frustration. Lite frustration från Olsens sida. Jag såg inte riktigt. Det märks ju. De måste vara lite trötta. Men när man inte ens har koll på 15 lika. Och det har varit de två kortaste bollarna. Alltså, men det har varit serv slag ut. Ja, men det har varit ett högt tempo. Jo, jag menar det. Så det är nog... Och många dueller som du var inne på tidigare. Där kanske mjölksidan har börjat smyga sig på. Men det härliga är ju att vi har ju två poäng att spela om här i andra set också, så vi är ju över. Och alla det kan vara avgörande här. Och mäktig tagning av Pilka där. Verkligen, sträcker ut sin fulla längd. Han vill lampa vinkla bort. Annars så... Nej, det tycker jag att de har visat bra karaktär och verkligen försökt gneta sig in i en match där marginalerna kanske inte riktigt har varit på deras sida. Nej, det har det inte varit. Även fast vi inte har jättemånga goals här så har vi har ju ett gäng nätrullare. Det har varit det sådär, så det är lite annat som inte gått. 0-1. Sagt, fin serv. Ja, nu kommer Henkan serv igen här. Ska vi se, han har blankat några gem här. Som sagt, två poäng att spela om och alla poäng är... Nu så. Nu följer de upp. En bra serv. Pilka är snabbt på plats. Fråga lite vad tittarna där hemma tycker om matchen. Vad tycker ni har varit matchens highlights hittills? Är det någon som
utmana oss, in i chatten och vara med och tävla, för guds skull, om rack och Champion Choice-kulor. Bollar alltså. Inget annat. Ingenting annat. Ingenting annat. Vuxen.se. Det är ju vår alternativa initiativa. Sent på nätterna. Hitta vinkeln där, men nu har ju både Pilka gått bet när han försöker hitta vinkeln där på Johan, och Johan gått bet på samma vinkel. Så kommer. Men det är ju svårt. Så lite trötthet på det. De stressar ju varandra ganska bra också. De vet ju, de känner ju varandra. De känner ju varandra och vilka slag som finns i världen. Så Pilka. Och stannar den på banan också. Henke där. Och den här då. Nu suger det. Det är fullt förståeligt. Det är fullt förståeligt. Jag blir svettig av att titta på det. Så det är, nej, nu bjuder de upp. Vilken löpning av Johansson där, som han med den på nät. Och sen var det bra fart i bollen som Pilka tappert krigade på. Tjusigt. Ja. Förstår. Ja, men det är viktigt. Det är viktigt här med poängen. Vi har golden. Ja, golden. Precis. För mest där hittar han inte. Han drar stolpen. Den. Ja, stolpen. Fint. Där blir en winner. Ja. Winner till winner. Henke Johansson. Ja, ja, fint. I golden point läge också. Ja, grymt. Precis. 2-2 golden point. Och tar den på lampstolpen, så är det ju ute i spel. Den är ju det. Direkt. Pang puff. 1-1 då. En kan fortsätta hålla sina sugen. Han är nära. Precis längs med gallet till Olsons fördel där. Där har vi. Vilka har där? Spel av Eklund nu. Se om. Pilka och Johansson kommer tillbaka och vänder här nu. Han har riktigt tillbaka tryckta. Oj. Det stannar kopp på banan. Tänk att hålla den. Den stannar. De suger i låren just nu de här. Så ska hjärnan vara med också. Man ska tänka, man vet att de står framme på nät där, hugger. Minsta lilla. Bra spel av oss. Tjusigt. Ja, bra slit. Riktigt fint krigat. Kan vara matchens boll. Var det bara den första också? Ja, det var den första. De vet inte ens om det var... Ingen aning. Jag vet inte om jag hade rätt eller fel. Men nej. Någon var tvungen att ta ett beslut. Precis. Jag gjorde det. Och det roliga är att publiken inte säger någonting. Men det kommer ju komma efteråt. Ja, det kanske kommer sen. Det vet man inte. Nej, du vet det. Jag vet det. Alltid. Ja, ni hade fel på den. Fel på den. Jag brukar få bra feedback på vad vi kan. Vart vår utvecklingspotential. Och det gillar jag. Det uppskattar jag. Det är bra. Vi är öppna för feedback. Ja, eller? Definitivt. Men som sagt, vi är ju inte här för att vara domare eller för att vara så. Så det, egentligen kan vi bara säga blankt nej. Säg det. Ni får ju upp. Egentligen så kan man ju... Vi har ju inte jättemånga paddeldomare. Nej, jag har inte. Det är så. Vi är lite av charmen med gentleman's rules. Ja. Sen är det ju... Det är ju
10 000 Barubas i potting. Stor fin check. Och kung i baren på avslutningen. Just det! Känns som den, nej, den sitter. Sitter. Kändes som att den var lång. Åh! Oh. Den sitter också. Nu då. Han når den. Kom, bra snack av Eklund där. Ja, vilken kämparinsats av Henke framförallt där som... Jag trodde knappt han vet vart bollen själv skulle komma där. Han bara viftade. Ja, jag ser vi har några i publik som kliar sig i huvudet också. Det är ju verkligen... Sitter den där? Då är den. Då är man ju kung. Ja. Men man kan ju lätt, det kan ju lätt bli en sån wah, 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 om det är så att det är nätet. Definitivt kan det bli det. Eklund. Fan, Olsson. Oj. Jag tänkte i två sekunder där. Det kan bli krock. Jag har bränt alla reservnät i mötet. Ja, det händer ganska ofta att folk rammar ner de här jäklarna. Alltid söndagar klockan 2 också. Ja. Åh, vackert, vackert, vackert. Tjusigt. Det är härlig vinkel. Rätt är lika då. Tiden, hur mycket har vi kvar, Gurra? Vi har 32 minuter kvar att spela. Han får ytan att spela på. Men det kan ofta vara det svåra också. Är det? Tröttheten. Jag trodde att han skulle klippa till den här så det hördes till Västerås. Ja, det var också så. Det var det som sagt. Det. Vi har en golden. Asså. Ja, det sitter. Tjusigt och fint slag av Pilka där. Jättefint. 2-2. Ja, det lät som ett litet en liten handtagsträff där på Olsson. Och vi har 2-2. Två lika. Som sagt, vi 6 poäng ska ju delas ut. Och 2 poäng kan behövas. Det kan vara det som avgör slutet. Med kvartsfinal och fint slag. Oj, vilket fint slag. Tilldelas en winner. Yes. Olsson får berömma Pilka för otrolig skruv på bollen när han boostar den i sidglas. Spelat av Eklund som fiskar upp en ganska krånglig gallerstöt på bollen igen. Det är tjusigt. Bra, ja. Det var som millisekunder när den sticker iväg. Man är beredd och sen vet man aldrig vad den får för studs. Ja, men vi, som sagt, det har varit en tempofylld match. Ja. Många långa poäng. Sluter ju såklart. Vispa fram spaden där på Eklunds. Ja. Bachada som det är bra tyngd på. Det
Det är det. Jag har 40-15. Åh, han lurar. Länkan är snabb, men inte tillräckligt. Ja, det är fint. Tjusigt. Ja. Och fin, fint. Ja. Det gamet gick ganska snabbt där och vi har 2-3. Jag kunde... 2-3. Jag kunde tydlig mot det. Vi har ombytta roller här nu. Ja. Silverback har tagit över. Jag tror, jag tror med hans gesterna han gav det var att hålla uppe tempot. Mm. Att de inte ska trappa ner. Nej, det har gått ner lite grann. Men det kan ju vara att man drar ner tempot lite grann och återhämtar lite grann. Absolut. Och sen så, nu kör vi. Åh, han får in den. Åh, fint. Åh, Henke. Tackert. Kom igen, första bollen. Jag tror det är med oss i poängräkningen här. Det är härligt. Ja. Ja. Nästan favoritläge för Olsen här. Ja. Bra fart i den bollen som ställer honom lite, tror jag. Jag orkar inte trycka ner den. Har inte riktigt så. Jag stannar på banan. Tjusig smekning, tjusig smekning. Han hade några alternativ där, men han valde ju... Han valde det mjuka. Det mjuka och fina. Och bara sänka ner den i hörnet. Fin paddelikur. Jättelång. Jag tänkte säga det, men de sitter bra. Henka han får utdelning. Riktigt bra servar. Åh, vad fin den är. Hittar ledig på högerfoten, eller vänsterfoten blir det ju Olsson. Jag tjuvade lite. Han tjuvade lite, men det är samma som jag hävdar här fortfarande. Kollar du i första setet, då hade han den där. Absolut. Då fanns han där, då visste han där. Nu finns inte riktigt alltså, orken varje steg då, men det är... Var tar vi den? Nej, den är ute, den tror jag. Ute, ja. Ja. Spelar vidare för säkerhet. Ja, den är sur. Och enkla backen ut. Vi har 3-3. 3-3. Det är grymt ju. Här vill man inte ska ta slut. Nej, verkligen. Bjuder på det här. Nu börjar det bli en kamp också mot, mot orken. Ja, och klockan. Ja, precis. Och allt vad det heter. Mm. Otrolig kämparinsats från Pilka och Johansson som vägrar ge sig. Ja, definitivt. Och nu har de ju, nu är det ju, ja, nu är det ju definitivt 50-50. Ja. Herregud, nu har de kommit in i det här så. Ja, fortsätter man sådär så. Det behöver inte vara svårare. Det behöver inte vara svårare. Och igång publiken här också. Härligt. Ja. Som sagt, vill man gå in och kolla spelschemat. Och nu har vi bara en match spelad, men man kan gå in och kolla den tabellen. Så gör man det på Backhand Smash. Där ser man ju hela serien också. Även damserien som jag ser spelas här på lilla centerkorten. Lilla centern, just det. Fint slag av Henke. Så kan man, antingen när man spelar i serien så kan man ju gå in och kika lite vad, hur går det i de andra tabellerna. Om man inte spelar i serien kan man ju gå in och kika om man ser någon bekant som spelar eller sådär. Och följa resultaten. Så bara hittar man ett roligt lag att följa och bara bli en supporter. Ja, det är bara välja någon. Välj och bråka. Ja, exakt. Kanske börja med lagnamn som man kanske säger. Ja. Ja, nu är det momentum. Men
break, det är många breakbollar. Ja. Jag ska precis bedöma Henkan här. Han känns inte som att han har lagt i en växel till här nu. Han är den som håller speeden här nu. Det är imponerande. Synd att han inte fick med sig den då. Så du ser där, ja men där, han hade haft den där också, Henkan där nu, vet du. Det... Ja, det han kanske säger lite pilka där också. Att, ja. Nästa så har jag. Han känner. Den hade nog inte hunnit. Nej, den tror jag. Han hade dragit. Ja. Har en gold där. Jag har en gold där. En viktig sådan för vart. Vart momentum bär. Det kan ju vara så att Filke Johansson växer otroligt här om de tar med sig den här. Kan... Ja. Kan läsa den fint. Ta den, sitter precis. Går tillbaka en lob. Ska vi se om han vågar dra. Nej, inte riktigt. Ja, ska vi se. Var tar vi den? Fin lob. Jättefint. Det är gnet. Ja, nu väljer han går. Synd. Ja. Mm. En börjar special. Det har varit lite temat för kvällen här. Bra. Direkt på kropp betyder alltså vinst. Solklar vinst. Ingenting annat. Vad har vi då? Ganska mentalt viktigt game tror jag för det vita laget också, för det har ju flygit lite bollar och lite våldsam här. Så det är så lätt att momenten svänger över, att man går fort i gamen. Sen står man där. Man ser nu, man orkar inte heller fullfölja fram på nätet hela vägen här nu. Jag tar ut sin rätt. Smiter ut från banan. Farsan Rundström gör en insats och... lägger ner bollen. Alla VPT. Alla VPT, ja precis. Bra, han har varit med. Oj, vilken studs. Rolig skruv. Smitter över. Tjusigt. Ja, verkligen lite sån här irriterande fart på bollen. Han är inte heller tillräckligt fart för att boosta den där. Tyvärr, han var ju på väg. Men... Man bränner så mycket energi när man jagar den där. För ingenting. Ja, alltså det är frustrerande. Direkt på honom. Rätt på foten. Johan är snabbt framme med handfötterna och ber om ursäkt. Ja. Sorry but not sorry. Precis. Part of the game. Och 5-3 va? 5-3. Och
ja, momentum överhuvudtaget till det vita här. När de fick med sig 4-3 där så känner man att det är... I och med att matchen har studsat lite i deras väg så ja, förstår man att det blir tungt mentalt för Filip och Johansson. Ja, och när man känner att du återigen hämta upp det. Gång på gång behöver hämta upp. Det är, ja. All heder till att de krigar. Ja, verkligen. Tyckte Henkan alla in extra växel där, försökte få igång benen, tog några stycken där han lyckades ta några. Så man springer då. Ja, du ser. Nu är han ju stark. Men samma där jobbigt, fan inte få utdelning för den där. Och så hela det är slitet vägen man lägger ner. Så hela jobbigt vägen ner i hörnet och boosta upp den. Det är så lilla hoppet om att han kanske drar ner det. Jajamän. Ute. Faktiskt kanske. Ja, det kan vara det. Det är faktiskt andra att döma på den här sidan. Matchboll. Matchboll. Vi får se om vi hade rätt den här gången då. Första räddad. Åh, Pilka har den! Tar han den här också då? Då är, ja, nu börjar vi om. Nu börjar vi om. Gäller att lugna ner sig. Ah, jo då. Gäller att hitta lugnet igen. Där har vi Henkan match. Henkan vill. All cred. Vilket game, boys. Underhållning. På hög nivå. Ja. Många bra bollar. Jätteslit. Och elitserien by part. Ja, första omgången för 2022 är i full gång, Gura. Grymt. Vad har vi för känsla för kvällen här då? Ja, bra känsla. Här är det. Det är en grym känsla. Det är två... lite olika matcher. Ja, det får man säga. Den andra var lite mera vinklar, lite mer lugnare tempo. Mm. Här var det ju fart från början. Man satt ju press direkt här. Och sen tog det ut all rätt här. Man ser, ja, de ser rätt trötta ut faktiskt. Det är sådär. Så jag tror nog att det kommer kännas i kroppen med all rätt. Det var ett högt tempo. Bitvis väldigt långa bollar. Och nej, det var... underhållande, ja, som tusan var det. Var kul. Sen var det kul att Pilka och Johansson kom tillbaka in. Kändes som att det höll på att glida ur dem. Ja. Sen så krigade de sig in. Satt bra press och Olsson Eklund började göra med ett misstag. Det syns på lilla kartan. Ganska jämnt. Det winnades lite mer till Olsson och deras fördel då, men unforced är ganska mycket. Det var där det svängde. 4-1 och gjorde Pilka och Johansson mycket misstag. Sen när de kom tillbaka och det var tack vare att man då pressade och satt Olsson och Eklund och göra ganska mycket enkla misstag. Så då kommer de tillbaka in i matchen på det sättet. Så. Nej, grymt. Grymt. Riktigt kul att få köra. Och ja, vi premiärnerven över. Exakt. Nu kan det bara... Nu kan vi kan bara räkna bättre. Och njuta. Och njuta. Ja, absolut. Av en bra genomförd kväll. Och vi ska säga stort tack till vår huvudsponsor. Jajamän. Part profilkläder. Grymma kläder. Ja. Och som sagt, är man ute efter en ny bana i karriären så hör man av sig till Robban uppe på Part. Robban@partenkoping.se. Skicka iväg CV och jag vet inte vad han vill ha. Man kan inte få mer än ett nej liksom. Nej, man kan inte få mer än ett nej. Det har man ju fått alldeles för många gånger. Men det behöver vi inte gå in på här. Nej, det blir en annan så, man ger inte upp för det. Nej. Verkligen inte. Utan hör av er till Robban på Party ifall det är så att ni är sugna på att börja jobba där. Och sen har vi en tävling. Det kan ju vara så att man sitter och kollar på det efterhand. Så 15.00 imorgon. 15.00 kommer jag dra en vinnare på av tävlingen som är då det här fina Green Paddle Racket från Adidas Paddle och ett bollrör. För huvudsponsorn av bollar till elitserien också då, RS. RS, det tackar vi för. Grymt. Och ja,
då in och subscriba. In och subscriba, exakt. Prenumerera. Prenumerera. Det är det man ska göra. Precis. Det är inte svårare så. Det är bara att klicka på prenumerera på Enköping Padelarenas YouTube-kanal. Får man ju faktiskt upp också direkt där när vi börjar sända live, ja, också. Precis. Så slipper man mitt tjatande på övriga sociala medier. Ja, och nej, grymt. Stort grattis till Olsson, ja, Engel Romström, första matchen. Och sen Olsson Eklund, andra matchen. Och bra krigat. Verkligen. Övriga två lag som gav upp till kamp ordentligt. Ja, verkligen. Som sagt, det var ju två uppskjutna matcher som datum kommer. In på Backhand Smash så kan man se hela spelschemat, följa tabellerna i både elitserien och i övriga serier. Just det. Jag har ju faktiskt slängt in här. De jagande. De som jagar. De som jagar. Jajamensan. Här ser vi, det är med i parkeringen här också. Ja, precis, ja. Men Hägg och Marylinen har ju öppnat otroligt starkt. Ja. Bra lag. Tungt lag. Ja, tungt. Ja. 18 poäng på tre matcher. Jajamän. Bara grön, bara 6 poäng och grönt i kolumnerna. Jajamän. Otroligt starka. Det är alltså vinnaren här då, som går upp till elitserien. Så in på Backhand Smash kan man se hela spelschemat för elitserien och följa alla andra matcher i gruppspelet. Skulle man vilja börja spela i gruppspelet så finns det på Matchy. Under anmälningar så kan man gå in där och anmäla sig till nästa runda som drar igång i april. Just det. Och där ligger det även lite roliga anmälningar till. Vi är på väg och ska köra en nattturnering här. Nattturnering. Midnight Open. Där vi kommer köra enbart B-klass, C-klass, dam och herrar. Så vi drar igång 21.00 och sen spelar vi tills vi är klara. Precis. Det blir lite lägerkänsla här, ja, här det är i nice. Hallen. Kanske det blir en liggunderlag och en sovsäck mellan matcherna. Vem vet, vem vet. Ja. Du vill ha det, eller hur? Ja, så visslar när man ska, ja, gå så. Det är bra. Kan få sova här på laget. Kör vi det väl. Jajamensan. Ja, det är bra. Och sen brandvakt. Ja, sen har vi även, vi har massa roliga grejer på gång. Företagskampen har vi. Företagskampen måste vi lobba lite för också här. Vi kommer köra igång tillsammans med grymma Salladsmagasinet. Just det. Som öppnat upp vid Ica Maxi där. Ja. Med Adi Fenning i spetsen så kommer vi tillsammans köra företagskampen. Och det är alltså det mest flexibla upplägget du kan tänka dig. Man kan spela när man vill, dagtid. Mellan måndag och fredag. Så vi sätter in lite klippkort. Och sen så bokar ni tiderna själva. Vi kommer ju såklart styra upp en grupp då. Så man kan höra av sig och sådär. Ska vi kora Enköpings bästa företag. Och det kommer vara ett sånt sjuhelskes baluns när vi är klara. Då kommer det vara fest här i hallen. Det blir bra. Jajamensan. Jajamensan. Det var väl det för det. Vi tackar för ikväll. Tack, tack alla som har tittat. Alla som har tittat ute. Alla som har kommit till hallen. Tack spelarna. Spelarna. Grymt. Tack Park. Och våra grymma mediepartners också. Ananas. Det, Ananas. Som hjälper oss med alla fina tekniklösningar. Alla grafiska. Precis, och alla grafiska också. Jag har lärt mig OBS. Ja. Är de är grymma sätt att spela. Jag har tagit alla coola bilder på spelarna som vi har skönt emot innan. Så, ja, de är grymma. Det är riktigt snygg. Riktigt FIFA-känsla. Ja, ja, det är bra foto. Och vill man... Bra. Vi kommer gå ut på lite reklam för dem då. För de har ju faktiskt grymma lösningar för ensamföretagare om man vill ha en egen studio. Just det. Och spela in lite roligt och sådär. Så med det säger vi tack för ikväll då. Tack, tack. På återseende. Hej.